Är du trött med det? Alexander ska snart rida. Han är pepp. Han är pepp. Han är verkligen så här sjunde himlen. Han är helt någon annanstans. Jag trillade ihop. Alltså det är verkligen så att han ska trilla ihop när som helst. Nej. Can we get much higher? Är du hög med det? Han bara, jag rullar en joint igår. Det var min första gång. Smällen blev för hård. Vi skulle filmat när du tappade bettet i den. Och nu vaknar han igen. Så ska man sitta på bussen och bara... Ja men det... Alexander, hur känns det här? Känns bra. Jag har så pigg häst. 70-årig gammal gubbe till Jöns. Jöns sitter trött på bussen. Ska till jobbet en måndag morgon. Nej.